slå vårt fartrekord, Max? Aktivera raceläge. Klara. Färdiga. Uppskjut, din kompis! Fortsätt bara, jag fixar det! Laserang, iväg! Mats, näbbkrok, snabbt! Hinder överallt! Ducka, Mats! Under, över, woho! Kommer nu! Stella, tidcheck. 45 sekunder använda miles. Fantastiskt! Det där var det snabbaste hittills, Max. Nu ska vi ha någon att tävla mot.